lov att fråga dig en sak bara. Du är från Byggvård, eller hur? Men jag kan vara här kanske. Eller? Ja. Jag pratade om det här att det var okej att påbörja bygglov. Det är ju IKEA som har påbörjat det, eller hur? I Jordbro. Ja. Och jag är ju, jag vet inte om du vet vem jag är. Om... Jo, du skrev en massa ja. Mejl. Ja, du kan få mitt kreditkort också. Och ditt namn var? Göran Svensson. Just det. Och här är ju våra planer på att skapa en urfolksby. En urfolksby runt Jordbro. Ja. Och, men ni har ju ingen mark till det. Jo då, vi har ju allting. Vi har ju bara inte orkat att köra den här tvisten om markägande. Ni äger ju ingenting i Jordbro. Jo då, det kan man ju driva en fråga om urfolks rättigheter. Ja, då får du göra det först. Nej, precis. Så jag ville bara förankra... Som idag så... Jag ville fråga dig... Vi som att ni inte äger någon mark alls. Jag förstår att ni gör det, men, men det är ju en tvist vi har. Och frågan då är att... det här som du sa, att det blir överklaganden och länsstyrelsen och... Det är ju redan för sent att skicka till länsstyrelsen någonting nu, va? När det gäller jordbruk, ja, ja. Och de som, ja, absolut. De fick ju bygglov för länge sedan. Fick de bygglov eller har de köpt den där marken? Nej, de har både köpt marken och fått bygglov. Man måste göra bägge det. Mm. Och vet du ungefär vad de betalade? Nej. Vem är det som vet det? Vem är det som är säljaren? Det är kommunen som är säljare. Är det just Mary? Nej, men det står i några kommunala handlingar, men jag kommer inte ihåg summan. Men det är inte ert nämn som säljer det? Nej, eller? Det är egentligen kommunfullmäktige som fattar beslut. Jaha, så det... Slutligen så är det kommunfullmäktige. Det måste finnas i kommunfullmäktige besluten då? Ja, ja. Det är beslutet. Men det togs lite hastigt, eller? Eller var det rätt... För när vi skrev till er i januari, då fortfarande fanns inga som helst tecken på att det skulle vara på gång någonting. Jag kommer inte ihåg när man tog den där detaljplanen, men det kanske var i... Det var tidigt i höstas eller i våras, jag kommer inte ihåg det. Menar du 2016? 17? Nej, de började redan lägga fram lite byggmaterial på sommaren redan, så det måste ha varit då... Så som du förstår, det här är en stor fråga, för det här är ju en gammal kulturplats. Tusentals årig. Och det finns inte ett enda museum eller inte ett enda det finns ett tempel. Det finns ett gravfält. Ja, och det är också problem, för gravfält är någonting som är dött och där får man inte ens sätta ett eld, va? Men det är ju inte, det ska ju vara levande kulturplatser. Och en sån här plats är ju en av de största i Östersjöregionen, om inte i Europa. Ja, ja, det kan du sluta. Och det är därför... Jag hoppas att vi kommer orka driva den här frågan och jag hoppas att vi kommer få er stöd. Nej. Varför inte? Nej, varför ska jag stödja dig för? Inte mig, det är ju hela urfolkskulturen i Sverige. Ja. Det är ju hedningar överallt som... Ja. Nej, men så länge... Alltså, om ni har några planer här så... Så måste ni i så fall först äga mig. Men på vilket sätt kan ni bevisa att ni äger det? Har ni kontrakt med urfolk som bodde här tusentals år sedan? Nej. Det har ni inte. Nej, de är utdöda. Det är de inte. De har... Vi betraktar dem som utdöda. De är inte utdöda alls. De har integrerats av ockupationsideologiska romarpåver.
som har slaktat dem verkligen. Utan vi betraktar det som att större delen av de här markerna, de ägs av handeln. Men vilket avtal, vad är första ursprungsavtalet för det här antagandet? Jag vet inte när man först började med köpehandlingar, det var väl rätt många hundra år sedan. Men då pratar vi ju påven och kristna kyrkan och det är ju en stor maffia, first corporation, första koncernen i världen som arbetade väldigt professionellt med detta för att ta över mark. Och vi pratar ju helt enkelt indianernas rättigheter. För här i Sverige, du verkar ju också vara aborigen, svensk aborigen, som har helt enkelt glömt det. För det är ju så att alla har blivit vana att... Men egentligen så dricker ju inte ni heller blod på söndagar. Och äter inte människokött på söndagar. Men, nej, jag dricker aldrig blod där ute. Men det är ju det som är ritualen för kristna kyrkan och påven. Och det är väldigt viktigt att få tillbaka urfolks rättigheter, helt enkelt. Och på sånt här ställe, det är ju... På vilket sätt företräder du något urfolk? Ja, helt etnogenetiskt. Och, men inte det rätt själv på taget? Nej, det är, och man har ju, man är bärare av urkulturen. Man har kultur, man har civilisation som, och dessutom finns det nu en pärla som heter Ior Bock. Har du hört om honom? Och han pratar svenska, han har talat till sina... vittnesmål på svenska trots att han är en, bor i Finland. Och där på Sveaborg har de också haft ett stort ting, precis som här. Här är det ju de här domarringar, väldigt många domarringar som vittnar om att det har varit allting. Här hade det funnits allting. Det blir ju varmare klimat. Stort område, allting, inte bara tänkplatser, men bara grafen, men allting. Och dessutom har det varit där uppe på berget, där egentligen, där står gravstenen, gallstenen. Det är ju högsta platsen där, där de har grävt bort. Här alltså. Det här hade funnits stor kultplats egentligen, men det har grävts bort med det här stora... Jo, men det är ju väldigt värdefullt ställe. Det är som judarnas Jerusalem. Så är det för vår region. Det här är otroligt värdefullt ställe. Och det har ju också Anna Röst berättat om i sina vandringar på stället. Att det här är största stället som man vet i Östersjöregionen för urfolks kultplats. Och sen är det en annan sak. Det är att påven och hela hans företag nu beskylls av en depopulationsprocess. Det vill säga dolt massmordsplan. Och det är väldigt allvarligt. Det här är inte någon blöja. Det här är väldigt allvarligt. Det är bevisat och det är vunnet i ting och till och med i World Health Organization. Det finns rättsdokument där en kille som heter Kevin Galalaye som har tagit fram dokument om depopulation. Vad innebär det? Det innebär att ifall man bara följer det här kristna ideologin så genomför man en massmordplan av urfolk i hela regionen. Det är väldigt allvarligt. Nej, jag är forskare. Jag köper inte för givet. Jag ser hur människor pinar ut. Va? Och det är väldigt viktigt att vi räddar nu människor.
Ja, men för Jordbro talar för sig själv. Ja. Här är det nu två nya moskéer och de får byggas och allt får hända. Men vi får inte göra någonting. Det är väldigt konstigt. Om du köper mark så får du göra det. Jo, men vem äger pengarna? Vem äger instrumentet? Ja, det är väl olika som äger pengarna. Nej, det är väldigt centralt. Det är påven. Det är påvens banker. Jo, men du måste kolla det. Nu är det väl konspiratoriskt. Nej, det är bara fakta. Nej, jag tror inte på vad du säger. Men du måste kolla det. Hockeyhallar uppe i Norrland. Oj, oj, oj. Ja, det är chockhöjder som kommer att vara. Med stor tålamod. Hej, får jag fråga? Är du ledamot? Nej. Du, alltså, du får inte ta det här egentligen. Du vet, det är bara för ledamöten. Menar du det? Ja. Jag vill bara säga att det är inte för vem som helst. Och de som medborgare som kommer, de får inte komma hit. Och ta mat. Vi kan ju liksom inte vara med. Så är det tyvärr. Ja, men det handlar inte om det. Jag ville fråga dig apropå strålningen, maskarna. För du är i Haninge bostäder där, eller hur? I ledamot också. Ja. Och vad gör de med 5G? Håller de på redan och bygger ut? Vi i Haninge bostäder bygger väl inga 5G. Men har ni fått förfrågningar från de som gör det? Nej. Inte än? Nej. Okay. Det har vi inte alls. Nej. Vi bygger inga sådana grejer själv. Det är folk hoppar ju upp sig själv. Jag tror inte vi liksom har det. Nej, men man får ju lite betalt när man sätter upp dem, eller hur? Ja, fast det har inte haft något sånt där överhuvudtaget någon gång, kan jag säga. Men det där stora masten är Jordbro. Jag kan inte svara. Jag måste in, för jag måste anteckna vad folk yrkar. Absolut, absolut. Hej Kent. Men du sa att du skulle kolla någonting på eran parti. Det har jag inte gjort. Det har du inte. Nej, jag har fullt upp. Så att så det är ingenting, det är kört alltså. Det är ingen idé att komma hit och prata med människor. Jo, jag tror en sån som du pratade ju med. Ja. Göran Svensson som sitter. Men han verkar ju också vara helt omöjlig att prata om. Ja. Men ni gör ju vad du kan, bilda opinion och sen efter det så. Men vilken media kan man använda för att bilda opinion? Finns det några i kommunen? Det är det som är tråkigt också, i och med att det finns ingen lokaltidning i princip. Det är ju mitt i Haninge. Men ett sätt är väl att arrangera kulturarrangemang som där
där människor kan komma och träffas och se då att sitta ett ting eller inte och sånt där. Arrangera det. Men för det behöver man ju lokaler i sånt här väder. Och det kostar ja, ja, i det här vädret så tror jag inte. Då får man bygga en hod där eller någonting sånt där. Lärare, resurser, rektorer, skolledare.
Jag tror absolut att stärka kvinnors självkänsla är ett bra sätt att gå emot de här patriarkala strukturerna. Jag tycker att Haninge kan gå före. Vi måste inte vänta på styrdokument som tar frågan på riktigt allvar, utan bifall till motionen. Nästa på talarlistan är Mikael Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Jag tycker också, liksom alla andra har sagt, att det är ett viktigt område det här, och det är ett viktigt område att lyfta upp och försöka göra någonting positivt. Däremot så tror jag inte att det är ett förslag som lyfts fram i motionen är den rätta vägen att gå här. Det finns mycket att säga om det här, jag ska försöka fatta mig kort eftersom vi har pratat ganska lång tid om det här. Men det finns i motionen också en del uttryck och även i debatten här om feministiskt självförsvar och maskulinitetsförsvar och normer här vid och patriarkatisk ordning. Jag tycker inte vi ska krångla till det för mycket. Jag tycker väl att Martina Mossberg uttryckte det ganska väl här i sitt anförande vad som hon tyckte och som jag tycker bygger mycket på sunt förnuft. Jag ska inte göra debatten längre än så, utan jag yrkar avslag på motionen. Då är nästa på talarlistan Samuel Skånberg. Varsågod. Jag är glad över att det finns så stor uppslutning bakom så att-satserna som hamnar i motionen. Jag vill riktigt speciellt tacka Anna Ragnar in i handling för det. Besvara eller avslå. Jag tyckte bara det var intressant när jag läste handlingarna hur då Liberalerna, Kristdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna förhöll sig den här motionen respektive motionen från Sverigedemokraterna. Då fanns det inget avslutning. Jag bara noterade. Vi har i kommunen satt igång en kartläggning av sexuella trakasserier. En kartläggning av hur stort problemet med hedersvåld är. Bra så. På så sätt kan vi se hur stort problemet är. Men hur vänder vi trenden? Och gällande separatistiskt eller inte, som Lina Rinne Kallblom från Rättvispartiet Socialisterna sa, när kvinnor tar upp saker så är det ofta att de förminskas. Men om de gör det i separatistiska forum, då stödjer man varandra, då vågar man ta upp saker och ting. Och man har också en gemensam ofta erfarenhet och bild av hur läget är. Det är många gånger man kan läsa om när folk uttalar sig, när kvinnor uttalar sig när man har varit med den feministisk självförsvar. Ja, men det var så bra, för ofta är det så att killarna tar så mycket plats. Och därför då så var det bra med separatistisk forum. Att erbjuda feministisk självförsvar är något som föreslår från olika håll. Bara för att ta några exempel. Kurser i feministisk självförsvar införts i Göteborg, som står i motionen. Elitidrottaren Sofia Poldanius. Det kommer förslaget i ett medborgarförslag om feministisk självförsvar. Relationsvåldsteamet i Hässelby Vällingård. De arrangerar självförsvar, eller arrangerade fem självförsvar på fritidsvård under en temavecka. Och de vill också att temaveckan ska bidra till diskussioner om civilkrav. Så kolla gärna upp det Kristdemokraterna, det är rätt med att de skriver av. Relationsvåldsteamet, SMB väldigt dyrt. Det är inget självändamål med separatism. Jag ser det lite grann som en sista utväg. Jag tycker det är tråkigt om det visar sig att när man tjejer och kvinnor inte känner att de blir lyssnade på i gemensamma rum. Och vare sig det gäller feministiskt självförsvar, eller om det är avtider, om det är vad som helst, så tycker jag naturligtvis det är tråkigt att de känner att de inte är på. Men det kan vara ett sätt för att stärka kvinnor och tjejer och andra grupper, och därför kan separatistiska rum ibland behöva. Med det sagt, alla var inte med på alla satser, tyvärr.
Men kan vi inte alla vara överens om följande? Att vi i samhället uppfostrar och behandlar barn olika. Flickor och pojkar olika. Kvinnor och män olika. Att vi kan vara överens om det. Och att den här uppfostran och bemötandet påverkar barnen genom hela livet. Kan vi vara överens om det? Och att det här drabbar flickor, kvinnor och HBTQ-personer hårdare. Men det drabbar också pojkar och män negativt. Kan vi vara överens om det? Och för att komma åt problemet med jämställdheten måste vi bland annat som vuxna ändra vårt sätt att möta barn från tidig ålder, även i skolan. Kan vi vara överens om det? Och i så fall så det uppmanar jag att komma med förslag på hur vi förändrar de här normerna. Hur vi förändrar vårt sätt att agera mot barn och hur vi får barn att respektera varandra mer, kvinnor och män att respektera varandra. Om ledamoten står kvar så har du lyckats låta att respektera alla partier i fullmäktige i ditt anförande som du gett en del repliker. Jag har godkänt alla, men jag egentligen tänkte inte godkänna Kristoffer Eriksson och Moderaterna för att Moderaterna apostroferade en gång och den ger till Marina Mossberg så din tar jag bort på sådana fall dina ordet. Martina Mossberg, Moderaterna, varsågod. Tack ordförande. Ja, det är väl bra att Sonja begär repliker så att vi fortsätter prata om den här viktiga frågan. För jag tror vi kan vara överens om att ja, vi behöver resonera mer om de här sakerna. Men jag vill ändå reda ut begreppen. För du blandar in hur Moderaterna skulle ha röstat på någon SD-motion och hävdar att där har vi inte gått på avslag. Jag vet inte riktigt på vilken motion du avser. Om det är motionen som kommer senare här ikväll så har vi inget annat yrkande än att den ska avslås. Så det stämmer inte. Jag vet inte vilken motion du då avser från Sverigedemokraterna. Samuel Skålberg, Vänsterpartiet, varsågod. Nej, exakt, det var ju den jag avslår. Och jag har bara konstaterat många andra fall när vi går på linjen och avslår så tar ni gärna upp det. Och det hade ni inte gjort i det här fallet. Ni är faktum och bra som var ju mer positivt att ni kom därifrån. Men det är ju en fråga längre fram. Jag bara tycker det är intressant att motionerna från Vänsterpartiet att man vill väl så starkt bemöta den med avslag. Just nu behandlar vi 350 gånger till en annan. Martina Mossberg, Moderaterna. Ja, vi kommer ju att kunna debattera den här frågan senare. Men det blir olyckligt när Vänsterpartiet står i talarstolen och hävdar att vi inte har avslagit en motion från Sverigedemokraterna som vi har avslagit. Nu är det inte så att vi per definition avslår det motionen bara för att de är från Sverigedemokraterna eller framdeles från Vänsterpartiet. Skulle ni komma med något som är genomförbart och rätt igenom bra så kommer vi nog att få bifall till den också. Men när vi inte håller med då yrkar vi avslag och det kommer vi göra även på SDs motion lite senare. Då tycker jag det är olyckligt om du står och har någon annan anför något annat från talarstolen. Slutreplik som du skolar i Vänsterpartiet. Ja, nej, men vi tar den frågan sen. Men jag kan ju bara konstatera, eller så som jag upplever det, att många gånger så bemöts motionen lite olika gånger i det här. Jag kan tycka att det är lite tråkigt, speciellt i den här frågan, att man ville då så tydligt markera. Och då var det så slut på det replikskiftet och då i nästa replik Tobias Hammarberg, Liberalerna. Varsågod. Tack. Ja, det är på exakt samma tema faktiskt. Vi har ju... Det föreslogs ju redan där från början att motionen skulle avslås så det fanns ju ingen att yrka på avslag. Jag vet inte varför det skulle ha blivit något så mycket bättre av i kommunstyrelsen. Därför så skrev vi också ett särskilt yttrande i den frågan kring den motionen. Vilket gör absolut stärker avslaget som vi yrkar på. Eller ja, vi yrkar inte på den som vi bifaller den.
men det glömmer jag. Bra. Och du vet vad avstår. Och då går vi vidare. Och då är nästa som jag ser av Marie Lidholm, Kristdemokraterna. Varsågod. Nej, jag reagerade också på samma att just inte har avslag, men också har avslagit. Men när det gäller just din motion sen, så, och det som du avslutade med nu kring det här med respekten för varandra, de orden tycker jag väldigt mycket om. Jag vill ju se att vi människor är olika. Vi är olika kön, men vi är också väldigt olika som individer. Och det måste vi respektera, och det är samtalet som jag lever nästan det viktigaste av allt. Att vi faktiskt kan se varandra som olika och respektera det. Det tycker jag vi ska bära med oss om den stora biten och det samtalet. Det är då jag kommer att göra att man är liten. Och inte minst utbyta av den dialogen i skolan. Så, då kommer nästa partier. Ja, nej, men det glömmer jag att ni kommer med. Och då avstår jag från vidare repliker och vi går tillbaka till talarlistan och kommer nästa talare. Socialdemokraternas ordförande Petri Sahlgren sen. Tack herr ordförande. Jag tänkte bara från kommunledningens sida tacka för debatten och tacka för motionen. Jag tror att det är andra gången vi diskuterar våld i nära relation eller så att säga det våldet som unga flickor och pojkar drabbas av. Vi har haft en väldigt engagerande debatt som jag tycker visar på något väldigt positivt. Jag har förklarat varför kommunledningen och kommunstyrelsen föreslår att motionen anses besvarad, och då kan man ha en diskussion om att-satserna. Men den här debatten visar på att frågorna är oerhört viktiga. Jag tycker väldigt mycket bra förts fram, bland annat din insats i talet var mycket bra. Sen kan vi alltid diskutera och ha olika syn på orden, men det är trots allt att innehållet är väldigt överens. Och sen är det faktiskt så att våra barn, de beter sig hur vi vuxna beter oss i samhället. De lär sig att genom att observera och titta på hur vi vuxna beter oss i närheten av barn. Så det är egentligen, får vi gå tillbaka till oss alla, hur beter vi oss nära barn? Vad lär vi dem i vårt beteende? Och det så vill jag tacka för debatten, tack. Och jag har en till på talarlistan, det är Kristoffer Eriksson, Moderaterna. Tackar ordförande. Ja, jag ville bara svara eller ha lite mer information från samma skåndare eller tankar om att vi behandlar män och kvinnor olika eller flickor och pojkar. Vi ska alla självklart lära av MeToo. Det har ju även jag gjort. Men jag blir faktiskt lite ledsen. För jag har en liten historia från verkligheten. Min son, de flesta träffade nog honom tidigare. Han var ju med sin syster till. I alla fall, en dag när vi kom och skulle hämta honom så var han full med märken i ansiktet och hade blödigt. Vi pratade ju med lärarna och de hade ju löst det hela, men det som hade hänt var då att en tjej använde en leksak som ett knogjärn och slagit till honom. Sen pratade vi själv med föräldrarna. Det vi fick som svar från tjejens föräldrar var: sådana är barn. Så att när ni säger att sådana bara är killar, så då är ju frågan, vem av de här två borde få en kurs i feministisk självförsvar? Och en son eller tjej? Jag yrkar på avslag för att inte ha segregering. Då är nästa på listan Tobias Hammarberg, Liberalerna. Tack ordförande. Jag skulle vilja säga så här, det här, jag tycker det är jätteviktigt nu att MeToo är en kampanj där kvinnors jämställdhet, alltså kvinnor är det som lyfts fram. Det handlar, det andra är en annan fråga, så att vi inte blandar ihop det här, utan låt det här nu vara en kampanj och arbete i vårt samhälle för att den jämställdheten för kvinnor ska lyftas. Blanda inte in den, det är viktigt, det är lika viktigt, men just i det här fallet separera de här två så att vi verkligen går på den linjen att bevara det starka i kulturkampanjen som faktiskt just nu är, så att vi håller isär de sakerna. Jag har ingen mer på talarlistan i debatten avslutad. Svaret är ja. Och har följande yrkanden inkommit
Peter Salonen, Centerpartiet, har yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut som innebär att motionen ska vara besvarad. Det har yrkats bifall till själva motionen från Samuel Skånberg, Vänsterpartiet, Lina Rigny-Törnblom, Rättvisepartiet Socialisterna och Anna Ragnar. Det har yrkats avslag avslag till motionen från Martina Mossberg, Moderaterna, Joakim Krygman, Kristdemokraterna, Tobias Hammarberg, Liberalerna, Kenneth Valtersson, Sverigedemokraterna och Kristoffer Eriksson, Moderaterna. Är yrkandena rätt uppfattade? Ja, svaret är ja. Då avser jag att ställa dem mot varandra. Är det fullmäktiges mening att besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Är det fullmäktiges mening att yrka bifall till motionen? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå motionen? Ja. Finner jag fullmäktige att besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut att motionen ska vara besvarad? Votering är begärd och ska genomföras. Då ska vi först hitta ett motförslag till kommunstyrelsens förslag. Och då finns det då två förslag. Då finns det då bifall till motionen och avslag till motionen. Och även om de två mot varandra. Är det fullmäktiges mening att yrka bifall till motionen? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå motionen? Ja. Finner jag att fullmäktige har beslutat att avslagsyrkandet ska vara motförslag till kommunstyrelsens förslag. Är det rätt uppfattat? Svaret är ja. Och då är votering begärd och då ska vi ställa de två mot varandra. Svaret är ja. Då har fullmäktige med följande valresultat. Ja för kommunstyrelsen, 27 röster. Nej som innebär avstånd till motionen, 29 röster. 4 avstår och en närvarande beslutat att avslå motionen. Någon som önskar reservera sig. Anna Ragnar med Anna Ingmar, Vänsterpartiet, Då innan vi går vidare så har vi lite personförändringar. Yvonne Forsberg, Sverigedemokraterna, har ankommit inträde på sin plats och Eva Karlsson, Sverigedemokraterna, frånträdde. Cecilia Elfani har ankommit inträde på sin plats och Madeleine Palmgren, Socialdemokraterna, frånträdde.
Nästa ärende som är 351, motion från Tobias Hammarberg, Liberalerna, om vem som gör vad i skolan. Någon som önskar ordet. Tobias Hammarberg, Liberalerna, varsågod. Ja, den här motionen, den skrev jag med tanke på att det finns ofta en oklarhet om vem som bestämmer om vad i skolan och vilket inflytande föräldrar eller vårdnadshavare ska ha över hur lärare organiserar eller genomför sin undervisning, där det har kommit fram allt fler vittnesmål under de senaste åren när föräldrar eller vårdnadshavare lägger sig väldigt, väldigt mycket hur genomför sin undervisning. Och att med tanke på det då också stärka från våran sida uttala ett starkt förtroende för professionen i skolan, att det är faktiskt de som bestämmer över de här sakerna och att vi klargör skiljelinjen på tydligare sätt i skolans arbete. Att ge våra, alla de som jobbar ute i skolan ett starkare mandat och faktiskt våga säga ifrån kring de här sakerna. Här, det här är min profession. Jag lyssnar och hör på de säger möjligtvis, men det är jag som beslutar och bestämmer. Jag kikade runt och hittade inga sådana dokument. Jag var med för i skolan med lärare och de kände inte heller till några sådana dokument. Att det skulle finnas någonting som uttalat ifrån politiken. Att det är så här vi vill se att det fanns aningen. Därav skrev jag den här motionen. Och nu så återkommer den då. Och man har tittat på den här. Och jag lämnade in motionen den 5 april 2017. Och nu naturligtvis finns det då ett pågående arbete kring den här. Så att man besvarar motionen. Eller anser den besvarar. För det skulle ha kommit till november 20. De här direktiven. Jag har inte sett det. Det var liksom att man svarar. Jag har inte hittat det. På hemsidan och sånt, men det finns inte. Men någonstans pågår det tydligen ett arbete för att få fram det här istället för att anse att motionen ska bifallas. Men så har man fallit, eller sammanligt besvarande för det. Jag tycker det är synd att vi har haft den här diskussionen tidigare, så jag tänker inte dra den så länge. Utan jag yrkar bara på att den ska bifallas. Jag tycker att det är en väldigt, väldigt viktig del, framförallt med den erfarenheten jag har också själv av att ha arbetat i skolan och sett de här sakerna. Så tycker jag att det är viktigt att vi härifrån sänder en tydlig signal att i vår gräns här är professionens område och här det här ansvaret som har förändrat elevernas inflytande som också vara proportionerligt utifrån ålder och så vidare. Men det är min grundmärk för den här motionen. Väldigt, väldigt gott bemötande från lärare och även de fackliga representanterna utifrån det som är skrivet. Så, jag yrkar bifall på motionen. Nästa talare är Marie Lindholm, Kristdemokraterna. Tack, herr ordförande. Från Kristdemokraternas sida så vill vi börja med att yrka bifall till motionen. Jag tycker att det är en motion som har lagts som startar ett arbete, även om det då är lite så inte är klart, men ett arbete har ändå satt igång efter att man lämnades in. Det tycker jag att då bör också anses bifallen när man beskriver att ett arbete har påbörjats. Vi kristdemokrater har ju länge pratat om de kommer att ha ansvarskontrakt inom skolan. Jag tycker det är både den här motionen och nästa motion från Sara Sixten. Det handlar lite samma sak, så jag kommer att köra den debatten för båda motionerna här. Och det svarar politiskt.
skolan överhuvudtaget, hur otroligt viktigt det är att vi har en tydlig värdegrund i skolan. Både i förhållande personal emellan,